Då ska vi ta och kika på tips från coachen med Pia Johansson. Och imorgon så är det ju den 11 november 2011, alltså 11-11-11 i kalendern. Och rekordmånga vill gifta sig just den här dagen. Jag undrar Pia, varför är det så här egentligen? Ja, alltså jag ska faktiskt gå på ett sånt där bröllop och jag tänker komma som 11. Så gulligt. Vad fint då. Ja, det tänker jag göra. Kan du förstå att man vill ha liksom ett minnesvärt datum när man ska göra sin, ja, den här stora dagen? Absolut, och där vill jag säga tydligt tre saker. Tre saker? Ja, för det andra. Det är väldigt viktigt att komma ihåg årtalet när man gifter sig. Som till exempel 2087, där jag gifte mig. Du glömde till att börja med det första där. Ja, jag sa ju det. Det andra sa du först. För det tredje. Jaha. Och jag tycker att när man går, som man går in i arken, ja, ni vet, fyra och fyra tillsammans. Nej, men vänta, så kan man bilda, det är då man liksom har Pia, en upplaga för själva. Pia, gick du i skolan egentligen? Vad är det här? Jag gick 1832. Ja. Och då var jag så... Väldigt, väldigt gammal. Nej, jag är bara 14 år. Så att, men det är klart, har man levt i 14 år så har man ju en erfarenhet att bygga på. Som jag har i det här programmet. Jag är ju faktiskt yngst av alla här. Ja, men du verkar vara... Men spelar det någon så stor roll vilket datum man ändå gifter sig? Ja, det spelar faktiskt en roll. Om man är numerolog till exempel så kan det ju spela en väldigt stor roll. En vadå? En otroligt stor roll. Nej, men vad är en numerolog? Numerolog. Numerologer tror jättemycket på siffrornas betydelse. Ja. Och till exempel 11, 11, 11. Ja. Det kan betyda det som två... Det är alltså parallella rör hela tiden. Det intressanta är inte de här siffrorna utan det är vad finns emellan. Vad finns emellan? Vad finns emellan de här siffrorna? Ja, vad finns där då? Ja, det är tumrum. Det är tumrum. Tumrum. Ja, det är inte människorna... Tumrum. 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 Det är tumrum mellan de mer siffrorna. Och då tror man att om jag gifter mig den 11:e. Nu vet jag inte vilken dialekt det är. Det sprang iväg. Men du, har du något eget favoritdatum sådär som du... Förlåt? Ja. Varför gör du, hur mår du? Jag svarar på frågan. Ska det vara så svårt? Det var onödigt. Du behöver inte bli aggressiv här. Vad händer nu, Pia? Det som händer med mig är att jag kan säga så här. Att vad som händer med mig är att jag svarar ja på den frågan. Var ja på den frågan? Okej. Okay. Ja, Per. Okej, okay. Men... Ja. Spelar någon roll för dig själv vilken dag du skulle vilja gifta dig? Du får bestämma. När du ska gifta dig? Ja, men jag tycker att båda ska väl ha något att säga. Och jag menar, eftersom du är yngst. Yngst vadå? I vårt förhållande. Ja, vi har väl inget förhållande? Ja, nu säger vi det. Vi ska gifta oss. Vi har haft ett förhållande. Ja, den fick du, ja. Okej, men vad tycker du om de här människorna som väljer gifta sig nu imorgon? Kära älskade Kristin. Kristin, min dotter, som nu gifter sig med Henrik. Jag måste bara säga, jag har gett dig allt som du har fått. Jag har tagit din oskuld. Så Henrik, det är bara planka in. Som vi säger i familjen. Ja, det är bra. Pia Johansson!